60. 60. 60. U banci. På banken. På banken. Želim otvoriti račun. Jag skulle vilja öppna ett konto. Jag skulle vilja öppna ett konto. Evo moje putovnice. Här är mitt pass. Här är mitt pass. A ovdje je moja adresa. Och här är min adress. Och här är min adress. Želim uplatiti novac na svoj račun. Jag skulle vilja sätta in pengar på mitt konto. Jag skulle vilja sätta in pengar på mitt konto. Želim podići novac sa svojeg računa. Jag skulle vilja ta ut pengar från mitt konto. Jag skulle vilja ta ut pengar från mitt konto. Želim uzeti izvadak sa računa. Jag skulle vilja hämta kontoutdragen. Jag skulle vilja hämta kontoutdragen. Želim unovčiti putnički ček. Jag skulle vilja lösa in en resecheck. Jag skulle vilja lösa in en resecheck. Kolike su pristojbe? Hur höga är avgifterna? Hur höga är avgifterna? Gdje moram potpisati? Var ska jag skriva under? Var ska jag skriva under? Očekujem doznaku iz Njemačke. Jag väntar på en girering från Tyskland. Jag väntar på en girering från Tyskland. Evo broja mog računa. Här är mitt kontonummer. Här är mitt kontonummer. Je li novac stigao? Har pengarna kommit? Har pengarna kommit? Želim promijeniti ovaj novac. Jag skulle vilja växla de här pengarna. Jag skulle vilja växla de här pengarna. Trebam američke dolare. Jag behöver US-dollar. Jag behöver US-dollar. Molim vas, dajte mi novac u malim apoenima. Var snäll och ge mig små sedlar. Var snäll och ge mig små sedlar. Postoji li ovdje bankomat? Finns det någon bankomat här? Finns det någon bankomat här? Gdje se novac može podići? Hur mycket pengar får man ta ut? Hur mycket pengar får man ta ut? Koje se kreditne kartice mogu koristiti? Vilka kontokort kan man använda? Vilka kontokort kan man använda?